Tidigt på tisdagsmorgonen inträffade en ny detonation i Hässleholm. En polispatrull hörde en kraftig smäll klockan 03.09 och kunde strax därpå lokalisera ett fordon med skador från en explosion. Det skriver polisen på sin hemsida. Ett område runt explosionsplatsen är avspärrad för undersökning av bombtekniker och polisen uppger att man har kontrollerat ett antal personer men att ingen person är misstänkt för brott i nuläget. Ingen person skadades i samband med explosionen. Polisen tror att det är en banger eller motsvarande som smält av. Detta är den andra detonationen i Hässleholm på ett dygn. Tidigt på måndagsmorgonen inträffade en liknande detonation i staden där en bil fick materiella skador. Polisen jobbar nu med hypotesen att bägge smällarna har med varandra att göra.